Hej och välkomna! Det här är den första i en serie av filmer som ska lära er att använda Excel och förhoppningsvis få er att börja använda det då ni inser hur praktiskt det är. Vi använder Excel 2010 i de filmer vi spelar in, men det vi gör fungerar även i de flesta, både äldre och nyare versioner av Excel. Så att förhoppningsvis kan använda det även om ni inte har just Excel 2010. Jag heter Johan Kassel och är amanuens på Företagsekonomiska institutionen vid Stockholms universitet. Därför kommer de exempel som vi har i de här filmerna att vara tagna ur företagsekonomin. Den här första filmen kommer gå igenom väldigt, väldigt grundläggande Excel. Så har du använt Excel förut kanske inte finns jättemycket nytt. Det vi ska gå igenom idag är i alla fall hur man matar in text och siffror i Excel. Vi kommer också att gå igenom lite grundläggande formatering för att man ska få den information som man har i Excel att vara lite lättare att läsa. Vi kommer också att gå igenom hur Excel fungerar som en miniräknare, väldigt, väldigt basic. Och det ska vi göra genom att vi räknar ut olika resultat mot en resultaträkning. Så att i den här filmen så kommer vi hämta information från Tele2s årsredovisning för 2011. Jag vill bara säga att om det är så att ni läser någon kurs där till exempel definitioner av resultatmått skiljer sig från vad vi använder i filmen, är det naturligtvis kursens definitioner som gäller för er. Okej. Först då hur man öppnar Excel. Då klickar man på startmenyn. Går in på alla program. Scrollar ner till Microsoft Office-mappen. Och där finns Excel. När man öppnar Excel så kommer det se ut något sånt här. Excel orienterar sig i termer av kolumner och rader. Så att man räknar upp kolumnerna här som A, B, C, D, E och så vidare. Medan raderna räknas som 1, 2, 3, 4, 5 och så vidare. Det gör att Excel är egentligen ett koordinatsystem. Det är så den är orienterad. Så att till exempel den här punkten, den här cellen, är då cell D4. Därför den är kolumn D och rad 4. Så på så sätt så kan man liksom specificera vilken punkt det man pratar om eller vilken cell det man pratar om. Jag sa att vi skulle jobba med Tele2s årsredovisning. Så då skulle jag kunna skriva in det här. Okej. Nu sa jag egentligen inte hur jag gjorde det utan jag bara började skriva. Och det är precis så enkelt som man kan fylla i saker i Excel. Man ställer sig på den cell där man vill ha information och så börjar man helt enkelt knappa in vad det är man vill ha. Nu om jag skriver samma sak igen, alltså Tele2s årsredovisning, så ser ni att då har Excel fyllt i det åt mig. Om jag skulle vilja ha exakt samma sak igen så känner den igen att det här har jag skrivit i förut. Och är det så att jag vill ha samma sak upprepat, då kan jag helt enkelt bara trycka på Enter nu så kommer jag få in det. Det verkar dock inte jättevettigt att ha årsredovisningen skrivet två gånger, så därför vill jag ta bort det. Vill jag ta bort allting som finns i en cell, då ställer jag mig på cellen och sen så trycker jag på knappen Delete så försvinner det. Okej, vi ska som sagt jobba med årsredovisningen från Tele2. Så att jag har gått ut på nätet och letat upp den. Det kan man göra genom att söka på till exempel Tele2s årsredovisning 2011 och hitta en pdf. Och här har jag scrollat ner till koncernens resultaträkning. Så att det här är den vi ska jobba med idag. Okej, så att vi ska jobba med koncernens resultaträkning. Ja, nu antar jag att de flesta av er ser att jag stavade räkning fel eftersom jag använde fyra stycken k istället för bara ett. Om jag nu skulle vilja redigera det så att det här blir rättstavat, då kan man tänka sig att jag skulle vilja klicka här på kona för att fixa till det. Så när man tar sig in i en cell Excel, då dubbelklickar man på cellen. Så att man kan tänka sig att jag skulle dubbelklicka här för att komma åt kona. Gör jag det så finns det dock ingenting där. Vad beror det på? Jo, när jag skrev in informationen så skrev jag in informationen i cellen A2 så att allting finns här i A2. Så att ställa mig på A2, då kan jag här uppe se allting som jag har skrivit in här. Och jag kan gå upp hit och redigera, då är bara klicka här, eller så dubbelklickar jag på cellen A2 så att jag kommer in i cellen och nu kan jag i den här cellen flytta mig till kona och ta bort de k som jag inte vill ha. Sen trycker jag på Enter. Så att det är så som man kan redigera, man måste enkelt veta vilken cell kommer informationen från, det är bara den cellen jag kan liksom kliva in i om man säger så. Men nu så skulle vi hämta information ifrån den här resultaträkningen, så jag förminskar fönstret lite. Vi kan se bland annat så kommer jag vilja ha det här miljoner SEK bara som information att allting jag skriver är miljoner SEK och jag kommer vilja ha vilka år det gäller. Så vi lägger in det. Vi har miljoner SEK här. Så har vi åren 2011 och 2010. Okej, nu flyttade jag vart jag var någonstans åt höger utan att klicka någonting med musen. Så som jag gjorde det var att jag använde tab-knappen. Det är den knappen som ligger ovanför Caps Lock. Och med den så kan man flytta sig då högerut. Varför skulle jag vilja göra så här? Jo, när man trycker på Enter nu så betyder det normalt sett att man hoppar ner en cell. Jag ska bara flytta mig lite. Om jag ställer mig här och trycker på Enter så kommer jag hoppa neråt så här.
Jag kan även flytta mig med piltangenterna om jag skulle vilja det. Eller bara klicka någonstans. Men just när jag fyller i saker och ska ha lika många rader varje gång, då kan det vara så att jag börjar det här med att skriva miljoner streck, flyttar mot höger med tab-knappen. Om jag nu skulle trycka på enter, då kommer jag hamna under den första cellen därifrån jag började tabba. Så att här, jag ser till exempel att jag kommer vilja fylla i nettoomsättning. Okej, då fyller jag i nettoomsättning här. Så kanske jag tabbar mig hit, så säger vi att den är 500-600 de här två åren. Och så kommer jag även vilja ha kostnader för sålda tjänster. Säger vi att jag hade 400 här och 300 här. Då ser ni att när jag använder tab-knappen så är det ganska smidigt för mig att flytta på mig. Om jag hade använt pilarna till exempel så hade jag skrivit nettoomsättning här, flyttat mig hit, skrivit 500, flyttat mig hit, skrivit 600 och sen tryckt på enter, då hade jag bara hamnat ner en rad. Så att om jag alltid vill börja från vänster och gå åt höger, då är det väldigt smidigt att använda tab-knappen. Det vi kan se nu är också ett annat problem som jag har. Här står det kostnader för sålda, och tittar jag här uppe så ser jag att det står kostnader för sålda tjänster. Anledningen till att jag inte ser hela är, om jag skulle öppna den här cellen, så ser vi att ordet tjänster spiller över in i den här cellen. Det är i sig för sålda också. Men det som är problemet är att i cellen C7, som då är här, där finns det annan information och då kommer den informationen att synas istället. Så att nu är vi inne i en cell och vill jag bara ta mig ut ur cellen utan att göra någon skillnad, det kan jag också vara bra att kunna, då trycker man på knappen Escape. Så att säga att jag skulle lägga in ett sånt här av misstag, jag kanske råkade fastna på tangentbordet eller hade en katt som gick där eller så. Ja, då kan jag trycka på Escape så går jag ut utan att någonting har ändrats. Ni ser att det står fortfarande kostnader för sådana tjänster. Hur kan jag då få det här att synas på ett bra sätt? Jo, då får man göra så att man får expandera bredden på den här kolumnen. Och det kan jag göra genom att jag går upp hit till mellan A och B, trycker in och håller och sen så kan jag dra den här utåt så att den blir jättestor. Och så kan jag ställa in den till precis den storlek jag vill, om det är så. Det finns dock ett lite smidigare sätt att göra det här på. Det är att man ställer sig här emellan A och B och dubbelklickar. Då kommer nämligen Excel automatiskt att ställa in sig så att bredden är precis så stor så att alla celler, eller allting som finns i alla celler, kommer att få plats. Och det är ju väldigt smidigt. Okej, nu är internetomsättningen exakt 500 och 600. Utan för de här två åren, vi ska se om vi ska bara förminska lite. För de här två åren så har vi en nettoomsättning 2011 på 40 750 och för 2010 på 40 164. Kostnader för sålda varor var 2011 23 287 och 2010 22 409. Okej, vi kommer också vilja ha det här bruttoresultatet. Och vi ska inte ännu skriva i vad det är. Men det vi kanske kommer att vilja är att vi skulle kanske vilja ha samma formatering som vi har här. Så att det här bruttoresultatet kommer vi nog vilja ha fetstilt. Vi kommer nog vilja ha koncernens resultaträkning fetstil, eventuellt lite större. Och vi kommer vilja ha den här streckade linjen ovanför bruttoresultatraden. Så det ska vi fixa nu. Vi börjar med att göra koncernens resultaträkning fetstil. Det kan man göra antingen genom att trycka på B här, eller eventuellt ett F om man har en svensk version. Eller genom att använda snabbkommandot Ctrl-B. Ja, så då får vi den till fetstil. Och vill jag inte ha den fetstil, då trycker jag på Ctrl-B igen, helt enkelt. Jag kommer också vilja ha det här bruttoresultatet fetstil, så då gör vi det. Och om jag nu vill ha den här streckade linjen under, ja, då får jag markera hela den här biten som jag vill ha det på. Och sen så kan jag högerklicka, gå in på formatera celler. Då kommer jag till en så här meny här, och här finns det lite olika flikar. Den flik jag vill till nu heter border. Klicka på den. Då är den här är hur rutan är som jag nu skulle kunna rama in. Så att till vänster så väljer jag vilken typ av inramning jag vill ha. Just nu har jag en heldraget streck. Om jag då klickar här uppe till exempel så skulle det betyda att nu får jag en linje som ligger ovanför. Om jag klickar under så får jag en linje som också ligger under. Klickar till höger så får jag en som ligger här ute till höger och så vidare. Och det är alltså i det här markerade området som jag får det. Så att nu vill jag ha en linje som låg över. Och jag vill att den linjen skulle vara streckad. Så att för att få bort de här som jag inte vill ha, då klickar jag på dem en gång till så försvinner de. Säg att jag vill ha den här streckade linjen till exempel. Klickar ovanför och så trycker jag på OK. Då ser vi att då har jag fått den här streckade linjen här. Ja, nu kanske jag tyckte att den var lite för täta streck. Då kan jag markera igen. Högerklicka, formatera celler. Ta bort den, välja en annan streckad linje, till exempel den. Och lägga in den här. Så på det sättet så kan man få formateringen så som man vill ha den. Nu skulle vi ju kunna sitta och fylla i alla andra resultat och ord härifrån, men det känns som att det inte ger så mycket så att jag har redan förberett det, så jobbar vi med formateringen istället. Så vi går in här, så ser vi att då har jag redan förberett det här med koncernens resultaträkning och kostnader för sålda tjänster och bruttoresultat och så.
Ni ser också att den här kolumnen har expanderat lite. Det är för att här nere har vi en rad som har väldigt långt ord. Och då har jag expanderat den en gång till helt enkelt. Så att den ser ut kanske något sånt här förut. Och eftersom den här nu är för stor så ställer vi mellan A och B och dubbelklickar det. Okej, så vad vi ska göra nu är att vi ska försöka få vissa specifika rader att bli fetstila. Så att alla resultatmått som rörelseresultat, resultat efter finansiella poster, årets resultat från kvarvarande verksamheter och totalresultat från året. Alla de här kommer vi vilja ha fetstila. Och vi kommer också vilja ha såna här streck ovanför alla resultaten utom just totalresultatet som ska se lite annorlunda ut. Vi går in på formatera celler, så lägger vi in en streckad linje ovanför så här. Okej. Ja, nej, men nu ser vi här. Nu råkar jag ju välja fel streckad linje, för jag har inte samma formatering uppe vid bruttoresultatet som vid rörelseresultatet. Och det kanske inte är så snyggt. Men ett väldigt smart sätt att fixa det här på så att man alltid har samma formatering, det är att använda den här penseln som kallas för Format Painter. Så vad jag ska göra nu är att jag går hit till rörelseresultatet, så tar jag bort fetstilen och jag ska också ta bort den här borden ovanför. Okej, varför gör jag det? Jo, nu ska jag gå upp till bruttoresultatet och så markerar jag den raden. Och nu säger jag att jag vill ha samma formatering på alla de här resultatmåtten. Okej, hur gör jag det? Jo, då klickar jag på den här penseln som heter Format Painter. Klickar på den och sen så tar jag och markerar det område som jag vill ska se ut så här. Och då ser ni att då blev det en fetstil och jag fick rätt streckad linje. Så att vad Format Painter gör är att den kopierar en formatmall och sen lägger in den på nästa ställe som du vill ha det på. Och då garanterar man att man alltid har samma formatering, vilket kan vara bra. Så vi ska upprepa det här nu på alla de olika resultatposterna. Utom just totalresultat för året, för den skulle jag vilja skilja sig lite mer. Ni ser till exempel att jag har lagt den i bara stora bokstäver. Och jag kommer också vilja ha en annan typ av border. Så att jag högerklickar här, går in på formatera celler. Och i det här fallet så vill jag ha heldragna linjer både ovanför och under. Så där. Och jag kanske också skulle vilja ha det uppe vid datumet här så att man tydligt ser dem. Jag lägger in både ovanför och under så här. Okej, det är ju bra. Men nu kan man tänka så här, okej, nu har jag i och för sig information om bruttoresultat och rörelseresultat och sådär. Men vart kommer det där egentligen få? Det känns lite grann som att jag bara har lagt in siffrorna från resultaträkningen. Så det vi ska göra nu är att vi ska räkna ut dem istället. Så att vi tar och tar bort de här. Ja, nu ser jag att saker och ting uppdateras i fältet här. Jag ska visa varför sen. Vi börjar med bruttoresultatet. Hur räknar man ut bruttoresultatet? Jo, då tar man omsättningen minus kostnader från sålda tjänster. Så att jag skulle vilja skriva in här 40 750 minus 23 287 och få ut vad det blir. Det kommer inte fungera. Om jag bara skriver så här så kommer Excel tro att det är text som jag har skrivit in. Så att för att jag ska få Excel att fatta att det är en beräkning jag ska genomföra, då måste jag börja med att skriva är lika med. Så att jag skriver är lika med. Sen kan jag skriva 40 750 minus 23 287. Och då får jag fram vad bruttoresultatet blir för det här året. Men om jag gör det, då utnyttjar jag inte riktigt hur smart Excel är. Och dessutom så är det så att om jag nu skulle byta, jag kanske skriver av nettomsättningen fel, så den skulle vara 40 850. Ja, då måste jag gå in i den här och redigera det så att det blir 850. Och det kan vara lite jobbigt. Så vad vi ska göra nu är att vi ska utnyttja att den här informationen redan finns i Excel. Så att vi tar bort det här, trycker på delete. Sen skriver vi är lika med. Och då kan jag göra så att jag kan hänvisa till cellen där nettomsättningen finns. Så att nu är det skrivit lika med och sen klickar jag helt enkelt på cellen. Då får jag en referens till C6. Så att jag går alltså till C6. Därifrån hämtar Excel ett värde nu i det här fallet. Och sen så till C6 så vill jag dessutom lägga till kostnaderna för sålda tjänster. Nu skriver jag ett plus här, därför att det här talet är ju redan negativt. Så att plus och minus, då blir det minus. Så nu tar jag nettomsättningen minus kostnader för sålda tjänster. Jag trycker på är lika med. Och då får vi fram vad bruttoresultatet blir. Om jag nu skulle ändra nettomsättningen till 850, vill jag att ni håller koll på bruttoresultatet här, så ser ni att det uppdaterades automatiskt. Då fick vi ett lite högre bruttoresultat. Men nu var det ju 750, så att vi ändrar tillbaka. Samma sak kan jag nu göra för 2010. Att jag skriver in är lika med, tar nettomsättningen plus kostnader för sålda tjänster. Men jag behöver inte riktigt göra så. Därför att Excel är ett ganska smart program. Så att nu har jag berättat hur den ska räkna i här. Det är att den ska ta två rader ovanför plus en rad ovanför. Och nere i högra hörnet på den här cellen så ser ni en liten svart fyrkant. Om jag tar och trycker på den och håller in så kan jag dra det här åt höger. Och då kommer Excel automatiskt förstå att den ska räkna den här cellen plus den här cellen. Så att den uppdaterar det av sig själv. Och
Och det är väldigt, väldigt skönt. Så nu har jag räknat ut bruttoresultatet för både 2011 och 2010. När vi räknar ut rörelseresultatet, då utgår man från bruttoresultatet och sen så drar man bort andra kostnader som hör till själva rörelsen, som inte är till exempel räntor eller skatt eller så. Men de kanske inte kommer direkt från omsättningen, så det kan vara administrationsomkostnader som man har i alla fall. Och det kan vara försäljningskostnader, man måste ändå ha försäljare oavsett hur mycket det man producerar. Så här inne så utgår vi alltså från bruttoresultatet och så lägger vi till försäljningskostnader, administrationskostnader och alla övriga poster här. Så att ni ser att nu blev det ganska många. Och så vill vi behöva göra samma sak för 2010, så skulle det ta lite tid. Kanske fanns ännu mer poster från början. Men använder jag den här lilla fyrkanten och drar den åt höger, ja, då har den automatiskt tagit hänsyn till de här cellerna. Excel hjälper den dessutom lite grann att navigera, så att om jag skulle vilja veta vad den här D8 är, så ser ni att D8 är blå. Och då är också den cellen omringad av en blå fyrkant. Så att på så sätt så blir det hyfsat lätt att följa vad det är man gör när man är hänvisad till celler. Okej, när man kommer till resultat efter finansiella poster, vad man ska göra då är att man ska utgå från rörelseresultatet och lägga till eller dra bort ränteintäkter och räntekostnader. Och i det här fallet även övriga finansiella poster. Så det gör vi, drar den här åt höger och så får vi med även det ovanför. Och sen så ska vi till slut ta hänsyn till skatten, så då utgår man från resultat efter finansiella poster och drar bort skatten. Jag drar det här lilla hörnet och drar åt höger. Så vad vi kan se här, om vi ska vara lite företagsekonomiska, är att resultatet efter finansiella poster skiljer sig inte jättemycket. Det var högre 2010 än 2011, men skillnaden var inte jättestor. Efter skatt däremot, alltså årets resultat från kvarvarande verksamheter, så var det mycket bättre 2010 än 2011. Och det beror på att skatten på årets resultat var mycket högre 2011 än 2010. Och det kanske förklaras när man kollar på totalresultatet. Då kan vi nämligen utgå från årets resultat, räkna in det som är från avvecklade verksamheter och från övrigt totalresultat för året. Vi drar det hitåt. Ja, då ser vi att 2010 var egentligen ett sämre år, därför att övrigt totalresultat för året var väldigt, väldigt negativt här. Okej, vad skulle vi nu mer kunna vilja göra? Jo, vi kan gå och titta på hur årsrapporten såg ut. Då hade de en lite så här grå bakgrund för 2011. Anledningen till att de har det är förmodligen för att de vill framhäva att det är det året som är det viktigaste. Så det kanske vi också vill göra. Här har vi lagt in information för 2 år. Okej, vilket år är det som spelar roll? Vi ser ju tydligt att det är resultaten man ska fokusera på, för de är fetstila. Men vad är det egentligen för år som är viktigt? Jo, det här var en årsredovisning för 2011. Därför 2011 det viktigaste året. Om vi lägger in en bakgrund, då kan man gå in här. Man klickar på den här knappen och så kan man välja vilken man vill ha. Vi tar till exempel den här gråa. Och då har vi fått den här gråa bakgrunden som även Tele2 hade. Som en sista liten check kan vi bara kontrollera att våra siffror verkar stämma. Så vi tar och kollar på totalresultatet för året som var 4467 2011. Det har vi då här, totalresultatet för året. Och det verkar stämma med vad det var i årsredovisningen. Och även för 2010 så stämmer den. Så att det ser ut som att vi i alla fall har gjort rätt. Okej, det här var allt för den här första filmen. Så att förhoppningsvis vill ni nu kolla på nästa film och lära er ännu mer om formatering. Vi ses i nästa film. Tack för mig!